var det fart från början. Mycket folk och liv och rörelse. Ett harrande. Här har ni Åsa-Nisse igen. Nisse med Sarons ros och böljande olivlundar i Jerusalem och allt det där ni vet. Och med klabbarpan och hela följet. Men vi ska begrunda händelserna i lugn och ro. Nåja, det där med lugn och ro. Får vi be herr Åsa-Nisse lugna ner sig ett slag? Det finns ju vackra flickor också. Och eldiga beundrare. Se på denna vackra kärlekssaga. Det hela huset brinner ju om. Ja, se åt dem att de får vänta. Jag är upptagen. Vänta, vilka då? Det brinner. Ja, det här är spännande. Det brinner väl inte heller? Jo. Vad säger du, flickan lilla? Brinner det? Ja. Ja, det vore bra om direktören ringde till brandkåren. Om nu direktören anser det vara av nöden påkallat. Ja, ja, människa, det är lika väl komma. Helgdags klockor ring ut i vår dag. Ring in helg i koja som i sang. Gå till Fiskeskär och snart kör tåget över bilen. Ja, det här skulle Sarons ros veta om. Har ni sett maken till konst? Känt namn, August Severin, 1702-1927. Gift med en syssling till Gustav III på 1800-talet i slutet. Ja, jag menar det. 350 kronor bara, det är ju precis som hittas. Ja. Jag ämnar förlova mig. Ja, förlåt att vi stör igen, men vi glömde bort en person. Det är en viss herr Nordgren med i filmen också. Jag sjunger även om ingen hör på. Jag sjunger för fåglarna små.